välkomna. Det här är den sista föreläsningen nu. Och det vi ska göra idag är att först ska vi fortsätta med optimeringen från våra ångor. Och sen ska vi komma in på kolgenerering. Då ska vi då fortsätta med kodgenerering. Kodgenerator är den sista fasen, eller kanske näst sista fasen i kompilatorn om man har en maskinberoende optimeringsfas efter man har genererat. Till att börja med, ja, kodgeneratorns uppgift är naturligtvis att generera målkoden. Och då kan man då titta på olika typer av målkod. Vi kan generera direkt till absolut maskinkod. Det är alltså maskininstruktioner och så har man lagt in alla adresser och allting. Då kan man inte länka om den koden. Har jag lagt att funktionen F ligger på adress 7000, ja, då kan ju länkaren inte länka det till något annat program, för att det måste alltid vara på den adressen. Så det här är inte så vanligt. Däremot, relokerbar maskinkod. Det är samma sak, men där är adresserna så att säga inte ifyllda. De kan fyllas i sen. Så funktionen F ligger på en ännu ej specificerad adress. Och då kan länkaren fylla i vilken adress det är. Och ska vi hoppa till en label in i funktionen F, så säger vi inte att vi hoppar till adress 7002, utan vi hoppar till adress F plus 2. Sen vill man gärna slippa generera maskinkod överhuvudtaget, så istället kan man generera sänden. Och sen får man köra alla som dator och vanliga sänder på det. Och ofta så kan man i kompilatorn slå på att lägga så att man får ut assembler istället för en objektmodul. Sen kan man ju faktiskt generera C. Och jag gjorde ett nytt spännande språk, så vill jag kanske slippa sitta och studera x86-maskinkod, utan att generera C. Och sen finns det säkert en C-kompilator som man kan använda. Och sen förstås kod för virtuella maskiner. Det är ju populärt. Java-kompilatorn kompilerar till JVM-bytekod. .NET-miljön kompilerar till, jag vet inte om man kallar det CL eller CLI, Common Language Infrastructure, Common Language, ja, i alla fall. Det är också något som inte är en riktig maskinkod för en fysisk processor, utan något som antingen interpreteras, som man ofta gör med Java, eller just-in-time-kompileras till riktig maskinkod, som man ofta gör med .NET. Mera saker som kodgenerator ska göra, det är minneshantering. Och då menar jag inte till exempel att anropa malloc och sånt, för det är ju sånt som görs sen i körningen, utan det här är mer att lägga ut variabler. Ni kommer ju ihåg till exempel att i en aktiveringspost för en funktion så har vi variabeln i, och då ligger den på en viss plats i aktiveringsposten. Och även statiska data, alltså variabler som finns under hela programmets körning, ska läggas ut. Och labels också, så då man ska bestämma att de ska finnas någonstans. En annan sak som är viktig är ju instruktionsval. På processorer som har
Eller det finns ju processorer som har väldigt många komplexa instruktioner. Man kanske har enkla instruktioner för jämförelser, uppräkning av variabler och hopp. Och det kan man bygga en loop på. Eller så finns det en färdig loop-instruktion. Och det kan finnas färdiga instruktioner för att flytta minnesblock från ett ställe i minnet och till ett annat. Och det kan vara väldigt besvärligt att välja bra instruktioner. Dels gäller det att överhuvudtaget hållgeneratorn ska komma på att jo, men jag kan använda istället för den här loopen och sen en kopiering i varje varv, så använder jag den här flytta minnesblocksinstruktionen. Och sen ska den faktiskt vara snabbare också. Det ska ju inte vara så att den blir långsammare. Och en annan sak som är komplicerad, det är registerallokering. Processorn har ju ett antal register. Det kan vara ganska få. Och de är mycket snabbare än primärminnet. Och har jag då 10 lokala variabler, x, y, z, abc och så vidare. Och vilka ska ligga i registret? Vilka ska ligga ute i minnet? Är det kanske så att jag använder först variabel i och sen används det lite mer, sen använder det i och sen används det lite mer och sen kommer k. Ja, då kan alla tre ligga i samma register. Är det kanske så att jag har en massa mellanresultat av beräkningen, mina T1 och T2 och T3 temporära variabler, de kanske ska ligga i register, de kanske används mer än de här vanliga programmerade, deklarerade varianter. Det är inte lätt att göra detta på ett bra sätt. Det är ju ett optimeringsproblem i betydelsen att försöka hitta bästa möjliga lösning. Men överhuvudtaget så vill man att kodgeneratorn ska generera bra kod. Och om man då frågar hur genererar man bra kod? Så kan man då säga att då, till att börja med, vi ska ju undvika onödiga beräkningar. Men nu har vi ju gjort en massa jobb i den maskinoberoende optimeraren för att få bort en massa i gånger 4 och sånt här. Så att det här kanske inte är det här med att ta bort gemensamma deluttryck och sånt. Det kanske inte är huvudsyftet med kodgeneratorn. Däremot, en annan sak man ska undvika. Undvik att skriva och läsa minnet. Alltså huvudminnet i P eller då. Till skillnad från registren. Vi ska så mycket som möjligt hålla oss lokalt i processorn och jobba med register. Det vill säga, håll registren sysselsatta. Ha så mycket som möjligt i process och register. Det vet jag bäst. Och sen är det ju bra om man då kan undvika förflyttningar mellan register. Jag läser in någonting till registret R1, om det finns ett sånt. Och sen jobbar jag lite med det och sen behöver jag hålla i R2 för att jobba vidare med det. Ja, då kanske man ska försöka flytta om lite så att det ligger i samma register hela tiden. Och sen jag skriver dit välj lämpliga instruktioner. Alltså maskininstruktion. Och kodgenerering, om jag läser innantill, det är ett svårt problem. Det gäller att veta vad som räknas ut tidigare, och som finns i registret, och vilka beräkningar som kommer att göras i framtiden. Och då kan man ju titta på koden, men så fort vi har val i programkoden, att man kanske kör där, man kanske kör där, då blir det genast mycket svårare. Då ska vi titta lite på det som man kanske tycker är huvuduppgiften.
att välja instruktioner. Och låt oss då titta lite på lite exempel här på instruktionsval. Y plus Z. Och både X och Y och Z kan förstås vara temporära lager. Det måste inte vara program som finns i källor eller variabler som finns i källor. Det spelar ju ingen roll på det. Ja, hur kan vi då generera kod för detta? Ja, man kan använda en mall. Det är kanske enklaste sättet. Jag säger, ja, står det så där. Så börjar med att ta variabeln y och lägg i ett register. Ta sedan variabeln z och lägg till det registret. För ofta är det så att vi kan inte jobba med två minnesadresser ute i minnet och addera ihop dem och lägga på tredje ställe i minnet. Utan för att kunna räkna så måste man göra det i en register i processorn. Däremot kanske man kan ta innehållet i ett register och hämta data någonstans utifrån och lägga till. Så att med lite C-liknande kod så skulle man kunna säga register 0 är lika med y. Det vill säga hämta y utifrån minnet, lägg i register 0. Lägg sedan till innehållet i z, r0 plus lika med z. Och sen ska vi börja med x. Som ligger hos det här minnet får värdet av som ligger i R0. Men det där är ju inte maskinkod utan det där var min C-kod här. Så att maskinkoden kanske ser ut så här. Move y till R0. Flytta y till R0. Add z till R0. Och move R0 till X. Ja, då har vi alltså genererat assemblerkod enligt en enkel mall på det här viset. Har vi sen en instruktion till. Vi kan säga att den ligger precis efteråt. Så att t är lika med x plus u. Det vill säga, från början så stod det säkert t är lika med y plus z plus u i källkoden. Men sen blev det treadresskod av det hela. Då måste vi dela upp det här uttrycket i två deluttryck. Ja, hur blir det där om man nu ska använda samma mall? Ja, då fyller vi på efteråt. Det ska stå move, det ska stå add och det ska stå move. Och här jobbar vi då med x. Vi lägger det i R0. Här är det y som vi adderar till R0. Och sen ska vi lägga tillbaka resultatet i t så att vi skriver move R0, t. Om vi då antar att det var två instruktioner direkt efter varandra på det här viset. Ser ni någonting som ser lite dumt ut nu? Förskjuter vi R0 till X och sen förskjuter vi R0 till X. Här har vi ju någonting som ser lite fånigt ut när man tittar på det. Vi tillämpar våra mallar. Men i och med att det är register som vi håller på att jobba med så blev det lite konstigt. Och då kan man göra en ganska enkel optimering. Man tar en nyckelhålsoptimering. Peephole optimization.
people är ju nyckelordet. Det ska inte vara mer fokuserat på att man ska titta igenom det, att man ska låsa upp. Då kan man titta, liksom, jag har en, ja, titta, bara genom att titta på de här två instruktionerna så inser jag att den här andra instruktionen, den kan jag helt enkelt ta bort. För X gick redan igen. Kan jag ta bort den där instruktionen? Det beror ju på. Då måste jag veta om X ska användas. Men jag kan i alla fall ta bort det där. Sen har vi ett exempel här på instruktionsval. Om man ska göra året med Markus 1 så ska man kanske välja om det finns en ikvivalent instruktion. Men nu har vi i alla fall sett väldigt enkelt hur man kan göra instruktionsval. Man tillämpar en enkel mall och sen för att få bort de allra värsta dumheterna så pipar man sig på mer. Sen finns det ju väldigt mycket mer saker som en bra kodgenerator måste göra. Vi har ju, om man tittar på den genererade koden för en modern processor, för processorn gör ju så mycket skumma saker så att till exempel att den har en instruktionspipeline som gör att man lägger in en massa known operation i den genererade koden. För att ja, det blir bättre att göra så. Och sådana saker. Om vi tittar lite på målmaskinen. Om det nu är riktig hårdvara vi kompilerar för. Och det här gäller ju egentligen då även för om vi gör just-in-time-kompilering utav kod för en virtuell maskin. Då brukar man skilja på risk och CISC-arkitektur. Där RISC står för Reduced Instruction Set Computer. Medan CISC står för Complex och sen fortfarande Instruction Set Computer. Alltså, vad är det för typ av instruktionsuppsättningar där vi kan välja instruktion? Är det ganska få enkla instruktioner? Eller är det väldigt många och komplexa, till exempel färdiga instruktioner för att flytta stora minnesblock? Vad är det nu kan vara för någonting? Och det vet jag inte, har ni i datorarkitekturen gått igenom det som är igenom det här CISC och RISC? För CISC-tanken är ju att då ska det finnas instruktioner. Å andra sidan så kommer en kombinator kanske inte kunna välja på något bra sätt mellan instruktionerna, det är för många. Och i och med att det är så många och komplexa instruktioner så blir själva processorn komplex. Det tar lång tid att avkoda och köra en instruktion, även om det är en ganska enkel instruktion. Medan idén med en riskprocessor då, det är att ja, vi har ganska få instruktioner, men då kan vi göra en ganska enkel och därigenom snabb processor, själva avkodningen och körningen av en instruktion. Och när man genererar kod, ja, det är förstås lättare att välja instruktioner för RISC-datorn.
medan det blir svårare med det här. Och ofta har man ju, eller ofta har en CISC-dator komplexa sätt att adressera saker. Att man kan göra sånt som att minnesadress R1 plus R2 ska få modul. Det vill säga att man har flera register som man tänker sig att programmeraren ska ha använt för att lagra olika saker i, till exempel en stack och sen någon sorts eller, ja, början på den där i plus, slutet på den där, eller index i den där. Och sen ska man då gå in på den platsen och hellre göra något. Man har ofta också fler register i riskprocessen än man har i riskprocessen. Jag ska inte säga så mycket mer. Den som är specialintresserad av kodgenerering får gärna läsa mycket mer i boken om det. Men jag tänker inte säga så mycket mer om det här. För att det är ändå så att just kodgenerering är kanske en av de delar i kompilator som man har inte lika mycket praktisk nytta av i vanliga sammanhang om man inte just ska göra i kompilator. Okej. Okay. Jag skulle egentligen kunna sluta här. Snarare ha frågan om vi har några frågor om kompilatorkurser i allmänhet. Nu är det sista föreläsningen hos oss. Vad ska man ha? Vad ska man tänka på? Det är ju bra om de är klara före, innan nästa läsperiod börjar. Sen har jag andra kurser och kommer inte ha tid lika mycket. Så att, det finns ju ingen hård deadline, utan det är bara det att hamna om liksom, under sig hög. Och som sagt, prata med mig om hur du gör sådana här fem projektuppgifter på labbar. Så att vi kan se om det är rimligt. Men det är något man ska komma på själv? Eller? Det är något som man ska komma på själv, precis. Jag kan möjligen ge lite förslag.